Hej och välkommen. I den här filmen ska jag berätta kort hur man hittar den somaliska korpusen och hur man gör enkla sökningar i den. Korpusen som vi har sammanställt på Göteborgs universitet finns hos Språkbanken. Och Språkbanken har en hel mängd olika korpusar och ett verktyg, en webbsida där man kan söka i alla deras korpusar. Och det här verktyget kallas för KORP. Och för att hitta det så kan man enklast skriva somaliska KORP i Google. Då hittar man förhoppningsvis en sida med en del information. Och därifrån kan man sedan komma vidare till själva söksidan. En annan möjlighet är ju att skriva in adressen som vi såg här. Att själv skriva in adressen. Och om man gör det så hamnar man på de sidorna där man kan söka i svenska korpusar. För att få somaliska då så klickar man på fler och sedan på somaliska. Och nu är vi inne i den somaliska delen och då ska det stå här somaliska som ni ser. För att nu då söka så skriver man i den här rutan något ord man är intresserad av. Jag tänkte att vi kan söka på det här ordet tilmamen och se hur det används, vad det verkar betyda i olika exempel. Om du klickar på sök så får man reda på att det finns 39 stycken förekomster av det här ordet i våra olika texter som vi för närvarande då har i våra korpussamlingar på somaliska. Nu står det här och träffar på sida 25, så att man får bläddra mellan olika sidor om man vill se alla exempel. Man kan öka här till, ja, man kan öka till 1000. Har man en snabb uppkoppling så är det inget problem att välja 1000 där. Men man får klicka på sök en gång till för att verkligen få upp alla. Så nu då 39 träffar och alla 39 syns på sidan här nu på en gång. Och då kan man ju här titta på de olika exemplen och se hur det här ordet används. Och man ser ganska snabbt att det används på väldigt olika sätt. Här lärarhandledning. Här nere har vi, här verkar det betyda då substantiv och adjektiv, att man sätter samman det. Har vi ett exempel här då, bär och där har de antagligen tänkt på här. Här är en uppräkning av något som kanske ska vara ordklasser. Och i så fall då artikel, substantiv, pronomen, adjektiv, verb och så vidare. Då är det nog adjektiv här. Men om man fortsätter ner här till exempel. Här har vi då tilmame ahansho. Då funderar man och sen kommer tilmame lahansho och tusmo och så vidare. Här är frågan då om det kanske snarare betyder pronomen eller det som man ibland talar om determinerare och så vidare. Så att här får man se att det betyder olika saker i olika exempel här. Helt klart. Här ser man ju tydligt också då. Här är det ju då demonstrativa pronomen som det här antagligen betyder. Och här är det ändelser. Så här är det antagligen då demonstrativa ändelser som det betyder. Okej.
om man vill jämföra hur många förekomster det finns av två olika saker så kan man ju då skriva in de båda. Om man då skriver Kenya på det sättet. Så fick vi då 54 stycken. Och de verkar allihopa då finnas i Wikipedia till 100%. Medan om vi skriver, ska vi se, om vi skriver Kenya, så. Så fick vi bara två stycken. Och det beror då på att jag nu skrev liten bokstav här i början av ordet. Och det här är ju ett namn så att antagligen så är det mycket vanligare med stor bokstav. Men som ni ser här nu då så har vi inte fått några träffar med stor bokstav. Utan bara precis som jag skrev. Och om man vill då få träffar både med stor och liten bokstav så måste man varje gång komma ihåg att sätta en markering här för det som kallas skiftlägesoberoende. Och det där då skiftlägesoberoende betyder att nu kommer den här sökmotorn att söka efter alla möjliga varianter så att den söker samtidigt efter den stavningen med stor bokstav i början, men också till exempel tillfällen då hela ordet skrivs bara med stora bokstäver eller bara med små. Så att alla tänkbara kombinationer av stora och små bokstäver hittar KORP om man markerar här skiftlägesoberoende. Så om vi söker på nytt nu då skiftlägesoberoende så får vi då 18 träffar från lite olika källor här. Man kan se här vilken typ av text det är. Så här är det skolbok och skolbok och Wikipedia. För att det ska bli rättvist då i en sån här jämförelse så måste man ju söka på samma sätt för båda varianterna. Så att får vi kanske göra en ny sökning med Kenya också och se hur många träffar vi får då om vi söker på både stora och små bokstäver. Så 18 jämfört med 74. Så att å ena sidan då så ser vi att stavningen med i är vanligare rent generellt. Men om man kollar varifrån de här träffarna kommer så ser man ju då att det är Wikipedia som har gett oss alla de här träffarna med i, medan om vi drar oss till minne då, stavning med e kom från skolböcker och väldigt lite från Wikipedia. Så att om man ska titta på kvaliteten på texterna så kanske ändå man kan säga att Kenya med e överväger i lite mer seriösa texter. Så att det här blir en tolkningsfråga då, om man ska lita mera på bara siffran 74 eller om man ska försöka att reflektera över vilken typ av texter det handlar om. Och då kanske man sätter större tilltro till skolböcker än till Wikipedia. En sista sak som jag ville visa är att om man till exempel är intresserad av tillmäme så finns det ju också böjningsformer i plural till exempel. Och det finns ju bestämd form singular och det finns subjektsform i singular och så vidare. Så det är ganska många olika former. Det alla former har gemensamt är att de börjar med tillmäme. Och om man då skulle vilja göra en sökning just på det här tillmäme och få med alla tänkbara ändelser så sätter man en markering här. Förled, då är alltså tillmam ett förled, alltså början av ett ord. Och sen får det lov att finnas vilken ändelse som helst. Om man söker på det sättet så får man ju betydligt fler exempel.
Man får riktigt många exempel. Så mycket som 1000. Nu tänker systemet här en stund. Ja. Man trycker bara på continue om det kommer en sån skylt. Det beror på att det har tagit lite för lång tid. Continue en gång till kanske. Så, vi ser. 1239 träffar fick vi på det här sättet. Här finns ju lite av varje nu. Det finns både verb och substantiv. Så att nu kanske vi fick lite för mycket information. Men då får man göra en ny sökning på ett nytt sätt om man tycker att det här har blivit mer än vad man ville ha. Man kan ju också intressera sig för en viss ändelse. Det finns ju många substantiv då som bildar plural med ändelsen ajal. Nu ska vi se. Så. Och då är det ju motsatsen. Då är det här slutet av ord och inte början av ord. Och slutet av ord kallas här då för efterled. Så om man skriver den här ändelsen och markerar efterled så kommer då KORP att leta efter alla ord som slutar på det här sättet. Och då hoppas jag att vi får en massa substantiv som har den här pluraländelsen. Då får vi se vad som händer. Borde också bli ganska många träffar på det här. Tog en stund så då kom den där varningen igen. Men vi väljer continue. Och då fick vi alltså 949 exempel på olika ord som slutar med den här ändelsen. Det kanske också är mer än vad man ville ha, men det kan ju vara intressant att sitta och läsa, ta del av lite olika exempel på det här sättet. Det var allt för den här gången.